Välkomna tillbaka till vår serie Världsmästarna i samarbete med Stadium och Stadium Sports Camp. Stadium Sports Camps Världsmästarna är tillbaka! I samarbete med Stadium Sports Camp ska vi idag ta reda på vem av mig, Emil och Viktor som är världsmästare. Vad är Stadium Sports Camp för någonting? Och det kommer jag berätta för er. Stadium Sports Camp är Sveriges största sport- och upplevelseläger. Och är det någonting som du tycker låter kul, så tycker jag att ni borde checka in länken som finns i beskrivningen. Välkomna till Världsmästarna i samarbete med Stadium Sports Camp. I förra avsnittet av Världsmästarna så kom vi på den nya sporten friidrottsfotboll och Viktor blev världsmästare. Yeah! Nu är vi tillbaka, för jag och Joel kan inte släppa det här och vi vill också bli världsmästare. Så nu ska vi snurra hjulet igen och se om någon av oss kan bli världsmästare. Ni kan inte bli världsmästare, säger ni. Ta det lugnt. Vi kommer bli världsmästare i en fullt legitimerad sport. En sport som vi har kommit på med det här hjulet. Vi snurrar på hjulet. Hjulet kommer peka på en sport. Sen snurrar vi på hjulet igen. Och hjulet kommer peka på en annan sport. Vi kommer kombinera dem. Och sen går vi och blir världsmästare. Det är nästan som att sporterna har sex med varandra. Och barn. Ny sport. Den sporten vi ska kombinera först är... Låt hjulet spinna! Spin, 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 spin. Hjulet måste spinna. Shit, gaming, gaming! Eller gaming? Simning! Min favorit! Första sporten är simning, men vad ska det kombineras med? Spin, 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 spin. Hjulet måste spinna. Det är golf! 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 Jajamän! Min favorit! Den nya sporten är simningsgolf! Simon! Vattengolf funkar också. Vattengolf? Den ädla sporten bad och den nobla sporten golf. Badgolf. Vattengolf är en ädel sport. Om man kallar vattengolf någonting annat än vattengolf, då är man alltså på riktigt dum inuti sitt huvud. Det är dags för den första officiella tävlingen i badgolf! Jag vann friidrottsfotboll och jag hoppas att jag kan bevara min världsbästa titel. Viktor kastade pokalen i vattnet så det gick sönder. Nej. Det är bra att Joel löser problemet jag ställde till med. Som det ska vara. Som det ska. Det är dags för den första utmaningen. Vilket är rutschkanegolfhålet? Ett klassiskt golfhål med en klassisk twist utav rutschkana. Det här är ett klassiskt golfhål som börjar uppe på rutschkanan. Man ska ta sig ner hela vägen in till hålet som finns här. Och den som lyckas göra det på min slag, den vinner den första utmaningen. Den som gör det på min slag får poäng. Poäng, säger ni. Varför? Den första utmaningen kommer ge oss ett poäng. Den andra utmaningen kommer ge oss den två tredje, poäng. Den fjärde, fyra poäng. Den femte, 100 poäng. Jag bara skojar. Den femte kommer ge oss 5 poäng. Okej. Joel. Ha! Vi kör. Här börjar då hålet, Joel. Så jag slutar tjafsa nu. Ja. Nu kör vi. Först ut, yours true. Jag behöver ju en drive här. Kör. Hey. Shit, kom igen, Emil. Den sätts inte i hole in one, det gör den inte. Men alltså, det måste bli lite spännande. Jag väljer att dra ut på det. Lite mer än jag behöver liksom. Ja men Emil, du har gett mig helt fel klubba. Han har redan börjat. Här kommer den! Jag analyserar, jag ser exakt koordinaterna på vart den här bollen landar. Jag tar den snabba vägen ner. Du får inte röra bollen! Joel åker ner. Vad är det som händer? Bollen har förflyttat sig. Men Joel, du nuddar den ju. Nej. Emil, men du nuddar den ju. Jag nuddar den inte. Emil. Viktor, råtta! Joel säger att jag är en liten råtta. Råtta? Råttigt beteende, va? Jag blir råttan som Joel kallar mig för. Viktor håller på med sitt jävla råttiga beteende. Varför kan vi inte bara vara vänner? Det är det Stadium Sports Camp is all about. Friendship. Commitment.
Man rottar inte ut varandra med andra ord. Vad är det här? Ja men hur fan ska jag göra då? Nej, men jag får inte ta det med händerna. Ser ni vad kul var när man rottar ut någon? Jag förstår att han blir arg, men det här var ju nog det sämsta han kunde göra. Fuck alltså! Nu kör vi lite golf tycker jag. Där ska se ut liksom. Han landar på den ädla och nobla poängen 16. Nu är det min tur. Hej! Jag ska använda mig av all kunskap jag fick av han där engelsmannen. Yes! Det är succé! Men flytta på dig! Nej! 5! Jajamän! 5 slag! Grattis Emil! Nu är det min tur. Det är dags, Victor. Ditt första slag. Va? Gå, det gos! Oh, jävlar! Gå, det back! Men kan du akta på det eller? Jag fick vatten i halsen! Se bollen. Den åkte in under glassen! Vad? Jag har ju aldrig kört golf förut. Okej, okay, sluta döm mig. Sluta döm. Jag fick ner bollen! Det är samma du gör, Joel! Johan, du borde den igen! Jag vann! Det går vidare till nästa. För att vara bra på den ädla sporten badgolf så gäller det inte bara att kunna sätta en golfboll i så få slag som möjligt i hål, utan det gäller också att vara en väldigt duktig caddy. Vad är då en caddy? Jo, det är den personen som går runt med golfklubborna åt själva golfaren. Så den här tävlingen går ut på att man ska ta den här golfbägen från punkt A till punkt B utan att tappa några golfklubbor. Så banan kommer börja uppe i den lilla rutschkanan. Man ska åka ner, ta sig ner i poolen genom virvelvinden och in genom hålet. Den som gör det på snabbast tid vinner. Yeah, boy! Nu kör vi! Först ut! Jag minns inte. Jag börjar. Jag får inte så mycket fart. Vad fan är det för fel på den här rutschbanan? Jag är nere på rutschbanan. Flytta på er! Emil, ge upp! Ge upp, Emil! Nej! Det kommer in lite vatten i golfbägen. Nej, det är vatten! Men det gör ju ingenting. Det är bara vatten. Det är inte som att det är cement, liksom. Emil, han har inte läst på om fysikens lagar. Jag, däremot, jag har läst Einstein. Jag kan fysik. Om man fyller en golfväska med vatten, då blir den tung. Vatten är fan fett jävla tungt. Det är precis som cement. Emil, har du någonsin hört talas om The Big Bang Theory? När det blir min tur nu kommer jag därför att höja caddyväskan över mitt huvud och bära den över vattnet jag ramlar. Det var inte meningen att den skulle hamna under vattnet. Jag vet att när man häller något är tungt. Jag har läst Einstein liksom. Joel tar av sig badbyxorna. Här är min tur. Och jag vet att Emil och Joels tider kommer vara svåra att slå. Så jag måste hitta ett högre syfte. Varför ska jag vinna? Sen kommer jag på det. Jag ska vinna för världsfredens skull. Jag flyger ner som en liten banan ner för vattenrutschkanan. Jag färdas blixtsnabbt för världsfreden! Och jag kastar mig i mål och det är världsrekord! Men sen händer det. Jag får höra. Victor, du har tappat en klubba. Jag kan fortfarande vinna! Jag springer tillbaka, tar min sista klubba, tar mig genom plaskdammen och jag kastar mig genom hålet! För världsfreden! Det är dags att få på inställningen. Emils tid! 1 minut och 11 sekunder! 1-1-1, 'cause I am number one, baby! Victors tid! 2 minuter och 5 sekunder! Vem är det som vinner? Låt mig höra det! Låt mig höra det! Joels tid! 55 sekunder! Nej! Yeah! Yeah! Det är jag! Och den här är värd 2 poäng! Så det är som att jag vann 2-1 poängare. Jag har läst Frankenstein, så jag vet att det funkar så. Ett plus och Einstein är inte samma person. Stein, Victor. La. Jag har läst på! Okej, det har du inte, men okej. Jag har läst på. Nästa hål. Dags för hål nummer 2! Jacuzzi.
tävlingen. Nästa hål går ut på att man ska från bubbelpoolen ner i badringen som är hålet. Jag börjar. Skitkallt! Vad ska jag säga? Det är svårt som tusan att slå en boll som flyter runt i vattnet. Jag försöker. Jag försöker igen. Och igen. Och igen. Och igen. Till slut ger jag upp. Ifall det så länge ingen ser så är det okej. Okay. Jag skäms. Och han påstår sig att han har läst Frankenstein liksom. 10 slag för Victor. Det tror jag nog att jag kan slå. Shit! Såg du det där eller fick du det där Ara? Jävlar! Såg du det där eller? Fick du det där? Victor! Jävlar! Jävlar! Vem är Joel? Nej! Nej! Jävlar! Fick du det här eller Ara? Fick du det här? Även om det var ganska många jävlar moments så kände jag inte så på insidan. Och jag slutade med ett resultat som kan få även den ädlaste att skämmas. Nämligen 10. Nu är det Joels tur! Hur ska det gå för halv på honom? Åh jävlar! Jävlar Joel! Oj, oj, oj! Hur ska det gå? Oj! Nej men se där! Det här var roligt. Wow! Jag fick 3 poäng här också. Yes! Vi går vidare. Havet är djupt och det är denna pool också. Nästa utmaning går ut på att bollen kommer ligga på havets botten. Där kommer vi dyka ner och sen har man 1 slag på sig att slå bollen så långt man bara kan. Den här tävlingen måste jag vinna för annars är det kört för mig. Okej, jag kör först. Vi ses under ytan. Victor kom! 5 kakelplattor! 5! Det är världsrekord! 5 kakelplattor. Det kanske ni tycker låter som patetiskt lite. Och det gör jag också. Nu är Joels tur! Nu är det dags att göra en perfekt CV. 2 kakelplattor! Nej, nej. Nu är det Emils tur. 4! Okej, Victor vann! Yeah! Yes! Jag vann! Emil vinner. Nej, jo. Jo, Emil vinner. Det är dags för den sista tävlingen. Det har blivit dags för den sista tävlingen. I den här tävlingen kommer vi behöva använda oss utav allting vi lärt oss idag. För nu är det dags för det långa hålet. Det börjar här och hålet är hela vägen på andra sidan bassängen. Okej, Victor, du börjar och jag kommer vara din caddy den här gången. 1 slag, Victor! Då kör vi då! Jacuzzi! Det är så gott som omöjligt. Men helt plötsligt så lyckas jag få till en lite så här. Va? Jag skopar upp bollen över kanten. Oh, jag är klar! Yes! Jag gick i mål på 10 slag! Joels tur. Han får en olycklig start, men han kämpar på och kör vidare för Gud och fosterland. Det där var inget slag. Det blåser lite och jag har tagit det här i beaktning för jag har läst på om Frankensteins monster och om Einstein och allt det där. Jag har läst på. Oj! Ja, nek stacka bitch. Det är nu skort fel. Okej! Sex gång! Sluta! Jag sätter den på typ såhär 8 hål eller något sånt där. Nej, 10, 9! Nej, jag förlorar. Yes! Jag leder fortfarande! Tackar! Vad gör du? Vad gör du? Nej, Emil tänker utanför boxen. Jag hatar folk som tänker utanför boxen. Vem hade kunnat tro att det var mycket enklare att spela golf på land? Alltså han är ett svin, men han är också en sann golfare, vad ska jag säga? Oh! Om du inte sätter den nu Emil, då har Victor, då blir det lika. Nej! Nej! Det är lugnt, jag missar. Okej, ta det lugnt Emil. Andas. Yeah! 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 Yes! Yeah! Jag är bäst!
ifall du tyckte att den här videon var rolig och vill göra liknande aktiviteter, så glöm inte att signa upp dig på Stadium Sports Camp. Länk finns i beskrivningen. Ifall du tycker om att göra saker, så är Stadium Sports Camp platsen att vara på. Prenumerera!